Det här är Sara Sjöström. Hon har vunnit ett OS-guld, 11 VM-guld och innehar 6 världsrekord. Jonas Björkman. Han har vunnit 9 Grand Slam-titlar och var som bäst världsetta i dubbel och världsfyra i singel. Fimpen. Han spelade över 500 matcher för Djurgården och vann aldrig någonting. I avsaknad av många sportevenemang har det varit tufft för sportälskare och spänning behövs mer än någonsin. Vi lät därför våra ambassadörer utmana varandra i sina respektive sporter. Utan publik men med 75 000 kronor i potten. Idag har turen kommit till Sara som ska försöka lära Fimpen och Jonas att simma. Ja, är ni redo för dagen då? Vi laddar på med kolhydrater nu. Ja, nej, men det är perfekt. Det är bra. Kaffe det är viktigt. Och... ja, men det är faktiskt... en god pokalboll, det är perfekt här. Ja. Vad är mest skaderisk i simning? Halka på sidan. Ja, men alltså, typ halka på kaklet. Ja, det är väl det som är största skadan på i simhallen. Ja, kommer för sent någon gång till starten och ropa upp dig för att springa, trippa och sen... Tror du det har hänt någon gång att du var tvungen att springa upp och alltså verkligen hoppa upp sista sekund när jag var liten? Så. Nu är jag lite mer chill så här innan träningarna och stå... tränaren och klaga, kom igen nu, hoppa i nu då. Men jag bara, nej, jag kan hoppa i när jag vill. Träningen börjar när jag säger till. Ta lugnt. Nästan håller på att strypa till först. Ja, det är tufft att ha ja, verkligen. Jag gillar ändå hur Sara valde ut badmössorna till oss här. Jag tycker ja. Det känns bra alltså. Ja, du har lite glassar och ananas och sådär för din. Och... det här är mer tävlingsinriktad. Ja. Här är viktigt. Every, ja. Sorry, because every... 0.1 second counts. Det kommer vara viktigt idag. Det kan ju vara det som avgör utmaningen, eller hur? Ja, det kan ju vara ner till hundradelarna. Därför har vi fått på, därför har vi gjort allt rätt, känns som. Nu är det bara en värmning också. Så ja. Men... ja, men vi börjar då. Vi börjar, ja. Absolut. Badbrallorna fick verkligen bekänna färg, alltså när man är i... och hörde... ja, nu kan ni slå världsrekord, tror jag. Brukar du ställa dig på... du går ner där? Brukar du inte ställa dig på startpallen när du hoppar i vattnet? Jaha. Du tänkte gå ner i tanten. Jag är ju så pass gammal, så egentligen är det inte helt fel att jag gör den här ju. Nej, men jag tycker ändå att du ska göra det ett dyk. Ett dyk? Knyt badbyxorna och på med glajerna så är ni redo att köra. Det känns lite onödigt med badmössa. Ja. Men glasögon här också. Det gäller ju att vi hittar rätt teknik i... Vi kör kromade. Ja. Visst, det är Sara Sjöström, men fan, vi ser ut att vara två bra simmare. Ja, vi kommer inte vika ner oss. Det gör vi inte. Och det är lite min kötta, inte så mycket tänka. Det är bara att gå in och grisa. Och det känner jag är farligt för mig. Men... killen som var med i något OS där. När alla var klara 30 minuter senare så kom han i mål ungefär. Det är inte den nivån riktigt man vill bli förnedrad på. Men det finns ju en risk liksom. Har hon gått upp och tagit lunch och inte vill komma i målen, då... då är det jobbigt. Nej, då blir det inget program. På era platser. Då kör! Jag tycker det ser ganska bra ut. De är ju för detta elitidrottare båda två, så de... de är väldigt bra på att ta instruktioner och är ju villiga att lära sig nu. Så att, ska försöka se vad man kan göra för att lära dem simma så fort som möjligt och så vackert som möjligt. Det är det simning är lite grann också. Du måste simma väldigt fint och minska vattenmotståndet så mycket som möjligt om du ska kunna ta dig fram så fort som möjligt. Så vi ser vad vi kan göra åt de här killarna. Steg nummer ett är att försöka hitta ett bra vattenläge, så försök flyta på ytan. Ja, på mage då, om vi ska lära oss crawl. Det är riktigt snyggt ju. Det är jättefint.
här var imponerande. Det är så skönt alltså, jag är din wingman. Men vi har ju nästan samma element i våra sporter. Ja. Alltså, du kör ju fryst vatten. Ja, det är lättare att andas där. Slå mig så kan jag i alla fall trösta med mig att det var jag som hjälpte dem att bli så duktiga på frisim när jag gav dem min crash course i crawl. Nu är det min tur att få hoppa i och värma upp och förbereda mig inför utmaningen. Så på med badmässan. Den är lilla hjärnan. You out this world need some space for me. I'm out here, girl. I'm back up in the street. So I don't really got time to fuss and fight no more with you. Hon ligger lite bättre i vattnet. Lite högre upp alltså, lite mer kontroll. Men jag har inte sett oss på filmen, men nej. Jag kan inte tänka mig att det såg ut sådär. Lite smått irriterande, ja, hur enkelt det ser ut. Why you tripping, baby? You know you is lighted. Acting like you know what's up, but you ain't psychic. Told you nothing going down, but you ain't like it. I told you nothing going down, when you excited. So if you want a song, go and get the one. Inga tjuvstarter nu heller. Det är inte okej. Så du måste nudda väggen innan du startar på andra sidan där. Kommer du se det eller? Men jag ser något på ett ungefär. Ni kan... Vi kommer ha jämsidigt till bort, så du behöver inte oroa. Ja, men lycka till. Det är bestämmande. Det är samma. Fimpen, kom igen nu. Dags för utmaningen. Fimpen och Jonas ska försöka slå Sara på 50 meter frisim. De simmar 25 meter var, medan Sara simmar hela sträckan själv. Fimpen och Jonas får 10 sekunders försprång. Ja, vi har ju sagt det lite internt mål här. Ja, vi ska försöka vinna såklart, men... Ja. Om Jonas slår henne till den här svarta här, då är vi ändå ganska nöjda. Den sista svarta. Ja, det är ju fantastiskt. Då har gjort ett bra verkligen. Mål. Då är vi skitnöjda. Då borde vi ligga på prispallen. Ja. Sämst tvåa. Jag var så stressad, jag glömde bort att andas. Jag fick fan syrebrist på halvvägen. Tuff sport, man ska ta i men man får inte andas heller. Hur kändes det här då? Var det en utmaning eller? Ja, det var roligt, men jag förstod att du redan var nästan i kapp med där borta då.
Man förstår nog inte på tv hur snabbt det går när du simmar. Och ändå tog du rätt lugnt här. Man såg att du faktiskt chillar lite. Det här var ju, det här var ju typ om jag hade kört öppet vattenlopp på 10 kilometer hade simmat det tempo. Tack, det värmer. Ja, men det känns bra. Men du slog oss ganska lätt på det här. Men jag tror det finns ändå en grej i badhus som vi slår dig på, tror jag. Vadå? Simmat och klart. Nästa gång är det dags för Jonas att lära ut surf, volley och smash. Jag är inte van att svettas här bara på land och träna. Ska jag vara bollkalle också? Ja, just det. Den här Betsson Bekensson, jag vet inte om ni har inte fått det, men den är... Alltså, den är inte mycket till fantasin. Så jag har fått ett gäng. Sara här. Som en del i Betsson Challenge har jag fått 25 000 kronor att donera. Och många idrottsföreningar har haft det tufft det senaste halvåret. Och jag skulle vilja hjälpa speciellt en av dem. Södertörns simsällskap har betytt otroligt mycket för mig genom åren. Så jag väljer att skänka mina pengar dit.